Allahu eller god morgon. Jag får väl berätta lite kortfattat om mig själv kanske. Här har ni min BB Open Deck. Har tillverkats 900 stycken. Jag bjuder på den igen. Nu får du jobba vidare med det här svart och vita. Allahu eller. Right for free. Fan vad trött man är. Allahu eller och god morgon. Vlogg 2 av 30. Jag tänkte jag gör en sån här typisk vlogg idag. När ni till och med får vara med när jag vaknar och allting. Så här riktig vloggare är jag. Idag är en sån dag som man inte vill ta sig upp ur sängen. Min jävla mansförsörjning vill inte släppa. Och jag vill bara ligga kvar här egentligen. Men då är det bra att jag ska göra detta. För då har jag någonting jag måste göra. Nej, jag har faktiskt andra grejer jag måste göra också. Jag ska till Emil på Soltex idag. Filma en GTR där som håller på att folieras. Det kommer ni få se. Och sen så kommer det nog bli lite garaget också idag. Vi ser helt enkelt vad som händer. Men ni ska följa med. För det händer grejer typ varje dag nu denna veckan. Ni såg ju igår minikupen åkte iväg. Så den kommer komma tillbaka också denna veckan. Och sen kommer Henke älg. Aj, jag är så jävla trött nu. Men jag ska tvinga mig upp och så ses vi. Fan, man blir ju inte så här pigg på livet när man kollar ut och det bara är fortfarande vitt överallt. Alltså nej. Det är inte det man vill. Jag vill jättegärna att detta ska försvinna nu. Men det känns som att det är lite plusgrader idag så... Kan bli av med det här lappmöglet. Ja, det var skönt. Och så kan det börja bli lite vår istället så att jag kan byta fälgar på BB:n och sänka den lite mer och lite sånt. Ja, kolla. Ser ni, det ramlar snö från träden. Det måste ju vara ett gott tecken. Ja, det gjorde det precis i alla fall. Ja, hoppas på att lite smälter bort idag då. Nu ska jag äta frukost. This is insane, man. This is... Så, nu har jag ätit frukost och sitter och kollar på Beast for Build. Faktiskt jävligt länge sedan jag kollade på hans filmer, men vill ni se någon som är duktig på att bygga och som bygger sjuka bygger så kolla Beast for Build. Nu bygger de på någon jävla monster Lamborghini. Ser ut att bli riktigt ballt, alltså. Det är lite skillnad mot vad som byggs här hemma i Sverige. Rätt extrema bygge. Jag tänkte att jag får väl berätta lite kortfattat om mig själv kanske. För jag tänker att nu när jag gör lite mer vanliga vloggar den här månaden så kan det bli att det kommer lite nytt folk till kanalen som inte har följt mig innan, som kanske inte har en aning om vem jag är. Och hur ska man sammanfatta allting kortfattat då? Henke heter jag. Bor just nu i ett hus här utanför Älmhult, mitt ut skogen. Jättemysigt faktiskt, men jag har lite planer på att flytta, vi får se vad som händer. Kommer från Skåne från början, från en bit utanför Kristianstad. Och jag har hållit på med YouTube i typ 4 år till och från. Så jag har hållit på rätt länge. Många som är bilintresserade i Sverige vet vem Rise of Sweden är och vet vad det är för kanal. Jag har åkt runt och intervjuat jättemånga bilbyggare genom åren och håller på med det fortfarande denna vintern också. Känner de flesta bilbyggare som, alltså Elmia bilbyggare i Sverige. Det har varit mycket så här, åkt runt och pratat med folk som bygger om och bygger showbilar och sånt här. Det har blivit mycket sånt. Nu försöker jag bredda mig lite så att det inte bara är sånt utan lite andra grejer också. Lite tråkig info, men... för 1,5 år sedan ungefär så blev jag sjukskriven. Jag gick in i väggen och jag hade väldigt stora planer på att inte existera längre. Och det var rätt så nära att jag gjorde slag i de här tankarna. Men det blev inte så. Det är väl tur för nu sitter jag fortfarande här. Så jag blev sjukskriven, fick gå på massa antidepp-tabletter och
skit och mög. Det är bland det värsta jag har gjort. Och alltså antidepp är ett jävla gift, helt ärligt. Det är säkert, det funkar säkert för vissa, men jag tror inte att man ska vänja kroppen vid det, för jag har fortfarande men av det. Det har förstört mig. Visst, det kommer att försvinna ur kroppen någon gång, men det kommer ju förmodligen ta tid. Men jag har varit sjukskriven och haft väldigt mycket problem med ångest och panikattacker och utreds för ADHD också. Men det tar 2 år. Så det är bara att vänta. Nej, det har varit mycket fram och tillbaka med läkare och skit. Alltså jag gick in i vägen på grund av mitt jobb och på grund av YouTube och allting samtidigt. Det var väldigt mycket samtidigt. Sen några månader senare så gjorde min dåvarande flickvän slut. Så då blev det mycket där också. Så det hade varit en lång resa. Men nu mår jag bättre än någonsin faktiskt. Jag har arbetstränat ett tag innan. Sen blev det inte riktigt som tanken var på den, på det arbetsstället. Det skulle blivit en möjlighet till anställning, men på grund av privata skäl och på grund av hälsoskäl så finns det inte, eller så fanns det inte chans till någon anställning. Och därför så är jag numera friskförklarad och arbetssökande. Så jag är arbetslös. Jag har varit det nu i, jag har varit det hela januari. Och det är första gången i hela mitt liv som jag är arbetslös, och det känns jättekonstigt. Men jag har lite grejer på gång, och just nu har jag jätteproblem med A-kassan. Det funkar ju, alltså det här systemet som vi har i Sverige, det funkar ju inte som det ska göra. Alltså. För om man går från att vara sjukskriven och ha haft pengar in varje månad till att bli arbetssökande och stå utan jobb och försöka söka A-kassa, då helt plötsligt så är man helt utan pengar. Skulle man, alltså skulle det funkat som det ska, borde det ju vara att, ja men när du går från sjukskriven då till arbetslös och söker jobb, då borde det finnas ett minimumbelopp som alla kan få första månaden, så att man slipper vänta. För så som det är nu så har jag inga pengar alls. Jag har fått, som tur är, låna av mina föräldrar för att ha liksom tak över huvudet och råd med mat och räkningar och allting. Men jag kan förstå att folk blir skuldsatta i det här jävla landet. Folk blir ju tvungna att ta lån och grejer för att få det till att funka liksom. Alltså det är riktigt sjukt. Jag fattar inte hur ett land som Sverige kan funka så dåligt. Jag har skickat in alla uppgifter som A-kassan behöver, men jag väntar fortfarande på pengar. Så det är pisstråkigt. Skitsamma, skit i det. Vi ska inte prata massa tråkigheter här. Samtidigt som jag är helt utan pengar så försöker jag bygga en bil också. Och jag har jättetur att jag har mina sponsorer, mina kompisar som hjälper mig. Och nu är den iväg i Stockholm, och Mattias han bygger bur i den. Alltså inget av det hade varit möjligt om alltså det hade inte varit möjligt om inte de hade velat hjälpa mig och faktiskt sett potentialen i den här bilen, för den kommer bli grym. Så det är jag jättetacksam för. Men ja, det kostar ändå pengar. Jag får liksom inte allting sponsrat och gratis, utan det kostar fortfarande pengar att bygga en bil. Så är det. Det är lite därför jag gör den här utmaningen också, för att jag behöver vänja mig vid att ha en rutin varje dag. Jag behöver vänja mig vid att jobba. Nu blir inte detta ett jobb på den nivån, men det är ändå rätt mycket tid man lägger på YouTube och redigera och filma, så folk tror inte det, men det tar jäkligt mycket tid. Så då har jag någonting varje dag nu som jag kommer behöva göra. Vissa dagar kommer det bli kortare filmer än andra dagar, men jag kommer fortfarande lägga ut en film varje dag. Och jag ska ge mig fan på att jag ska klara det. Så svårt kan det inte vara. Jag har aldrig gjort det innan, men jag känner att nu är det dags. Och jag hoppas att vi blir lite nytt folk på kanalen. Inte bara bilfolk, utan kanske lite andra folk också som... Ja, men som tycker det är kul att följa vad jag gör om dagarna. För det händer rätt mycket i mitt liv. Och det är kul. Som idag ska vi hem till Emil. Eller hem till Emil. Vi ska till Emil på Soltex. Och filma en GTR. Sen ska jag visa min bruksbil. De som är nya på kanalen har inte sett den innan. Men det är en jäkligt udda bil. En Toyota BB Open Deck. Det finns 2 stycken i Sverige, och det är en polare till mig som har den andra. Den ligger faktiskt ute på blocket nu om någon vill köpa. Men det är en jävligt udda bil, och tanken var egentligen inte att köra vinter med den. Jag vet om att jag inte ska det, men nu blir det så ändå.
på grund av pengarbrist och hit och dit. Jag kan inte, det gick inte att få till det och köpa en bil till och få den till att funka. Och för dåligt med pengar helt enkelt. Så då blir det att jag kör denna vintern. Jag har precis monterat coils på den som jag fick montera innan jag skulle besiktiga den. Så nu är den igenom med blanka papper. Så vi kan gå ut och kolla på den sen. Det kan vi göra innan vi kör till Emil faktiskt. Nu ska inte jag babbla, men nu har ni fått en liten, ja, jag vet inte om det blir så där jävla kortfattat, men nu har ni fått en liten sammanfattning om vem jag är och vad jag sysslar med och vad, ja, lite så. Vi ses sen när vi är på väg till Emil då. Så, nu är vi ute. Kolla, där har ni, här har ni min BB Open Deck. Den är ju inte så många som har sett en sån innan. Såldes bara i Japan. Har tillverkats 900 stycken. Jävla massa is, det var där då. Bara Japan då. Och jag tänkte jag ska göra en bättre film på denna sen. Så det kan bli en dag av de här 30 dagarna som det blir en genomgång på denna. Och berätta lite om den. Så ja, den är rätt rolig. Ska visa en rolig grej här. Denna sidan, ja det är högerstort. Den ratten har jag inte i vanliga fall. Jag har besiktat bilen så då var jag tvungen att byta till den. Jag har en vit snap-off-ratt i vanliga fall. Men här, ni ser en dörr här, en dörr bara på andra sidan. Men här, tada! Så har ni suicide-lådor där på den sidan. Så det är rätt fräckt faktiskt. Så det är jävligt kul. Jag ska köra panta lite, sen så kör vi till Emil och filmar GTA. Hej ho! Så, de har varit inne på Maxi. Där har ni Maxi, Elmhult. Där allting händer, det är här man står och hänger. När man inte har något bättre för sig på helgerna. Det här det händer helt enkelt. Det är ett jävla hak här. Nu ska vi köra till Emil. Och så får vi se hur mycket av GTA som kommer med i denna filmen. Men jag filmar lite i alla fall. Så ses vi hemma så sen. Så är framme på Soltex. Där har ni Emils bil. Så vill ni foliera eller tona rutor eller någonting så kontakta Soltex. Gå in på soltex.se eller på Facebook eller Instagram. Ska vi in och se vad han sysslar med. Käkar. Där har vi anledningen. Jag bjuder på den, Emil. Sesam, öppna dig. Hallå eller? För att vara med i vloggen nu får vi ha det svartvitt här, säger jag. Det blir svartvitt nu. Det är det svartvitt. Ja, gitt. Så Emil, nu får du jobba vidare med det här svartvita själv. Ja, ska jag göra. Det ser så jävla svartvitt och tråkigt här. Ja, pallar inte vara här länge. Nej. Nej, så jag sticker nu. Ja, sådär, då går man hemma igen. Ja, snön ligger kvar fortfarande. Det är så jävla tur. Kunde vi inte ha ju så att den försvann. Ja, den försvinner väl någon gång. Jag vill ha vår nu alltså. Nej, så det jag ska göra nu är väl typ in och käka. Jag ska göra lite dekaler. För det gör jag också. Så det kan ni få se i någon annan film kanske. Jag har en dekalmaskin. Så jag gör lite dekaler ibland. Det går att skicka beställningar till mig om man vill det. Men jag tänker att jag kanske gör lite dekaler nu ikväll och filmar det. Oj. Men att det kommer i morgondagens film eller något liknande. Vi kan ju se vad jag gör. Så slipper denna filmen bli sådär hemskt lång. Men nu har ni i alla fall fått följa med lite på vad jag gör om dagarna. Idag har vi filmat lite GTR och jag har berättat lite om mig själv. Ni har fått kolla på min BB Open Deck. Det kommer fler filmer på den, om ni vill det såklart. Och sen så kommer minikupon. Och ni som inte har följt mig innan, ni har inte sett den heller. Så är ni nya till kanalen så kommer ni få se den också i dagarna. Vad fan händer med min hals? Kom i målbåt helt plötsligt. Så, sätter vi lite batterier på laddning. Och du bara sover, Hefi. Ha, du gör fan inget vettigt, du. Ja, du kunde väl städat lite? Ha? Kunde du städa lite medan huset var iväg? Vad säger du, Hefi? Ska vi avsluta filmen för idag? Du är bara tjock och trött och hårig.
och luktar illa. Ja. Akvarie har jag också. Men ja, där är en fisk just nu. Jag har inte orkat ta tag i det. Nej, det var när jag mådde riktigt piss så sket jag i att sköta akvariet och då dog alla fiskarna. Så jag måste ta tag i det någon dag. Men allting kostar pengar. Det kostar pengar, man. Så jag måste ha pengar så jag kan köpa fiskar. Är någon som har malaviskläder att sälja i närheten av Älmhult, Kristianstad, någonstans här i närheten? Kan ni höra av er, för då vill jag köpa. Nej, men jag tänker att vi avslutar nu faktiskt filmen här för idag. Jag tror det blir typ så här 15-20 minuter lång film. Det är rätt lagom. Behöver inte vara längre än så. Så ses vi imorgon, helt enkelt. Alltså det känns rätt gött att säga det. Bara, men vi ses imorgon. Det är precis som att man har liksom, man har er med sig liksom på vad som händer om dagarna. Så bara, nej men vi ses imorgon. Det är rätt gött. Slipper man känna sig så ensam liksom. Nej men vi kör på det, tycker jag. Så får ni följa med, jag ska på ett annat ställe imorgon. Jag vågar inte säga för mycket ännu. Men jag ska prata med killen som har det. Så ser vi om jag kanske filmar där. Och vad jag filmar och lite så. Men det är ett rätt så spännande ställe det också. Som ni ser, det händer grejer hela tiden. Så ja, ni får följa med imorgon. Så ses vi imorgon igen. Glöm inte att prenumerera nu. Så ni kan följa med på den här vloggresan och bilbyggandet och allting. Så glöm inte det. Så vi ses i nästa film. Ha det gött eller? Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog with